Nu är vi här på Galapagos och vi utforskar naturlivet här ute på de här öarna. Jag och Agneta och ihop med våran kompis Charles Darwin som står här bakom. Och han är trevlig kille, lite tystlåten, men han leder oss framåt på vägen. Hej! Jaha, nu är vi här på Galapagos på ett uppfödningscenter av landsköldpaddor och tittar på de här otroligt stora sköldpaddorna som lever i det vilda här men var på väg att utrotas här för några år sedan och nu föder de upp dem på det här viset för att plantera ut dem i skogarna här igen. Galapagos, Puerto Villamil. Så här ser det ut.